Under fredagens avsnitt av Carina Bergfeldts talkshow i SVT är Marcus Oscarsson en av gästerna. Då passar programledaren på att ställa lite frågor gällande TV-profilens relation med kronprinsessan Victoria, som han tidigare studerat tillsammans med. Du gick aspirantprogrammet med en speciell person, säger Carina Bergfeldt. Du tänker på kronprinsessan, frågar Marcus och bekräftar att de mycket riktigt gick i samma klass under ett års tid. Han berättar då att Victoria var en väldigt engagerad student, precis som han själv. Hon var lite grann som jag, ställde mycket frågor. Hon var nummer två i klassen på att ställa frågor skulle jag säga, säger han lite skämtsamt. Enligt Carina ska kronprinsessan ha kontaktat Marcus några år senare och bett honom lära henne mer om politik. Jag tycker det är så härligt. Från koja till slott att alla är intresserade av politik. För det påverkar ju hela våra liv. Så jag ställer gärna upp vem som än frågar, berättar Marcus då. Hon kan ju redan otroligt mycket, måste man ju verkligen säga. Hela hennes liv har ju varit en utbildning. Men exakt vilka frågor hon ställt honom och vad det var hon ville lära sig mer om låter han vara osagt. Hon var en väldigt duktig elev, bekräftar han.